Welcome, everyone, to the last keynote session of the Marx 2019 conference. I am honored to present Göran Therborn, who is a professor of sociology at Cambridge University and is one of the most highly cited contemporary Marxist sociologists. He has published widely in journals such as the New Left Review and is notable for his writing on topics that fall within the general political and sociological framework of post-Marxism. In Sweden, we are very happy that Professor Therborn has been more present in the Swedish political debate in recent years through his participation in the class project Klass I Sverige by Katalys, a labor union think tank. Apart from various publications and seminars, the project resulted in the book Kapitalet, Överheten och alla vi andra, The Capital, the Elite and the Rest of Us, where he analyzes the class structure of Sweden today and some potential strategic points for the left and the labor movement. Today he will speak on the vital and somewhat sprawled subject challenges of the left movement. After the speech, which will be in English, there will be a panel in Swedish that closes in on the Swedish left party's ideological cultivation and the process of writing a new party program for next year's party congress. Professor Therborn was head of the program writing committee in the 80s. I will be one of the panelists as head of the committee of today, along with Jenny Lindahl, chairman of CMS and part of the writing committee in the 90s. The floor is yours, Professor. Hörs det nu? Ja! Ja, då så. Okay, good afternoon everybody. And I've been asked to talk about the challenges of the left in the current situation and up to the event of 2020, which Hanna Cederin referred to. So I'll begin by saying that the political left has two basic tasks, which we all know, but might be worthwhile making explicit how to remember them. One of them is to listen to the people, to listen and to support the people. And the second one is to prepare a politics of social transformation. I'm going to talk about these two tasks. Now, listening to the people, well, what does that mean? I mean, what voices should we listen to? Well, in principle, I would say that we shall listen to all voices of the poor, the exploited, the marginalized, the discriminated against, the vulnerable. Everybody on the other side of privileges and power. And secondly, we should also listen to the voices of inclusion,
the voices who speak or want to speak, claim to speak for humanity or for the planet, for human rights, in all respects, and for the ecosystem of the planet. And if we then start, I mean, by this first task of listening to the people, this means, first of all, concretely in these days, to listen to social movements. And there are many social movements, many progressive movements in the world, and the poor, the exploited, the marginalized, the excluded are expressing themselves in a number of different ways. But there are two movements in particular which are decisive for our times. The first one is the anti-inequality movement, which is noteworthy because, I mean, we people on the left and I see there are several people, I mean, here of my generation who have fought against inequality for all their lives. But what is happening today is that the anti-inequality movement is going mainstream. It's even penetrating mainstream economics with the work of Thomas Piketty and his group of people from France, who are now spreading to American universities. Emmanuel Sars and Gabriel Zucman are at Berkeley. Although it takes some time, I just read today in the Chilean newspaper something which shows how difficult it is for mainstream economics and mainstream economists, even the best ones, to see the reality. But this is a bit of a sunshine story of somebody who finally saw reality. Some of you may know of the work of Esther Duflo. She's a Nobel laureate this year in economics. She's a French economist who has primarily worked on poverty in the third world. She's based in the US, of course, like most economists, but nevertheless, I mean, a quite progressive person, and she has also been engaged in a big research project with a base in Chile. So she's been to Chile a number of times, and she was interviewed by the Chilean paper La Tercera today, or perhaps was it yesterday, but I read it today. And they asked her whether she was surprised, and she said yes. I mean, I had always regarded Chile as a very successful story of development, with a successful economy and a stable democracy. And then I pursued the interview further, and then she had to admit, I mean, that she had no idea of the hollowness of the economic development in Chile and its concentration in a small oligarchic minority. So that was, I mean, quite a revelation for her. Well, she did recognize it, and I think, I mean, now she has a knowledge of third world inequality is reaching into the Nobel laureate mainstream. That's what I'd like to emphasize. And there's also the fact that inequality is even has become a concern of the enlightened bourgeoisie.
not in this country, because we don't have much of an enlightened bourgeoisie here, but the gentleman of Davos, the World Economic Forum, from 2015, have been very much concerned with the increasing inequality in the world. In 2015, it was listed as their main preoccupation. Can you think of that? I mean, the world's most successful and richest and wealthiest and powerful, most powerful businessmen are saying that rising inequality of the world is our main preoccupation. Well, they didn't do anything about that, and that's not very surprising, is it? But nevertheless, I mean, it's there, the recognition of it. And the latest example of the anti-inequality movement becoming mainstream is that it has now reached Hollywood. Many of you have seen the film Joker, I suppose. And it's actually, a part of it is about a violent uprising against inequality in New York. And there are three extraordinarily unsympathetic, nasty young men who are later on identified in the film as kids from Wall Street, who get killed. And in the narrative of the film, I mean, it's presented that they got what they deserved. And that's Hollywood on inequality. If you haven't seen the film, you should see it. I mean, it's marvelous for many reasons. And now, so the inequality movement is something which is now reaching into the worries and the preoccupation of the powerful and wealthy of this world. And they have reason to be worried. We've seen recently a number of powerful social movements shaking their respective social systems. The first one in Europe was the Yellow Vests, who are still there, and who have forced Macron to make several concessions, I mean, to the people and to social rights, although he's still there and still pursuing his sort of banking neoliberalism. But now what's going on today, as the moment I'm speaking, I mean, is an intercontinental movement, I mean, from Iraq and Baghdad and Basra via Beirut and Tripoli and Lebanon, and through Algeria and some other countries in Africa, for the moment Guinea, Conakry, to the Americas, to Haiti, to Ecuador, where I happen to land in the midst of the tear gas over Quito, the capital of Ecuador, and now reaching Chile with the strength of a tsunami. So there is an intercontinental social movement, and there is a crack up of the liberal hegemony about inequality is not an issue and so on. Poverty might be and so on, but inequality, no. That's now, at least for the time being, that liberal view is now history. So this is a very crucial thing to follow and to align oneself with this anti-inequality movement. It's intellectual, it's artistic, it's social forms and expressions. The second one, second crucial movement of our time is, of course, the climate movement.
and the movement for the prevention of a climate disaster, the movement of Fridays for Future in particular. And this is something which the classical left, including, I mean, the left of my generation and younger, has to align ourselves with, because this, for the young generation, this is the generational experience, in the same way as the colonial wars and apartheid was the generational experience of our generation. And a wholehearted engagement in the radical climate movement is perhaps the most immediate challenge of the left in our times. And what would that mean? I mean, what can we say about the left and its relation to the climate movement? Well, first of all, I mean, we should underline, or I would like to underline at least, to start with, by listening and learning before saying anything. It's a complex issue, and not only scientifically complex, but it's also in socio-economically and geopolitically a very complicated issue, and there's a lot to learn. I've spent quite some time doing that, but I'm certainly not haven't finished my education yet. But then, once we have learned something and are listening to the activists in the field, there are a few things which we might contribute to the discussion of, something which we can learn from the climate movement into our own classical socialist preoccupations. And perhaps the most important thing is the fact that the climate movement raises the issue of a new economic system, or a radical change of the existing economic system in a way which hasn't happened, I mean, since the epoch of the socialist revolutions in the after World War II and in the attempts in the 1960s. I would like to throw out as a bit of a provocation to my socialist and communist comrades that what the climate movement is challenging in the existing economic system is not primarily private property, nor the market economy. But what it is challenging, and that's a very important beginning, is the orientation, the meaning of production and consumption. And so, for the first time for several decades, I mean, there is a worldwide potential basis for developing and elaborating new kinds of regulations of production and of consumption and of trade, which go against the prevailing
capitalist economy. And I think it's important to be aware of this enormous possibility, and not to blow it by arguing to young climate activists that there can be no prevention of climate change without the abolition of capitalism. That's not quite on the agenda yet. But it might be the beginning of an erosion of an encroachment upon capitalism and the capitalist economy. Secondly, the left, of course, can contribute to a class analysis of the climate issue, a class analysis of responsibility and vulnerability. There's now been produced, I mean, lots of evidence for the importance of class and class inequality for the production of carbon, for the emissions of carbon dioxide in the world. We have all been fed with lots of arguments about the difference between the emissions of poor countries and rich countries. I think that has sunk in to the awareness of a large number of people. What is less clear, but where now evidence is piling up, I mean, thanks to, first of all, Piketty and his group of economists, is the class structure of the responsibility for global warming, or the risk of global heating, and where. Well, I lost my, or I forgot my notes at home, so I don't have the exact figures here, but it's something like, I mean, that the richest 10% in the rich countries, in the United States, for instance, are endangering our climate much more than the poorest 50% of the population of the United States. So it's the rich 10%, or richest 10%, also within nations, have a particular responsibility for the threatening climate situation we are in. And there are also data coming out from American research institutes about the production of the carbonized world and the corporations which are responsible for it. That is, for instance, I mean, one recent study showing that 20 energy corporations, fossil fuel corporations, alone are responsible for about a third of the carbon emissions in the last two or three decades. So that it's what the climate movement needs, I mean, is a kind of class perspective of responsibility and of vulnerability. Because it's also so that not only is responsibility class structured, but vulnerability to the effects of climate change is also heavily class structured. And not only between rich countries and poor countries, between low level countries, I mean like Bangladesh,
with risk of massive flooding. But also, it has been shown, I mean, that the vulnerable populations in the United States, for instance, are, first of all, poor people, poor by American standards. So it's a class structuring of responsibility and a class structuring of vulnerability, which sort of multiply into an enormous class injustice. Excuse me, of what's happening on the climate front. And related to this is something which I've in vain tried to argue for in my studies of inequality. It's important to think about inequality not just in economic terms, but in terms of mortality and morbidity. And this is, of course, highlighted by the effects of the ongoing climate change. The heat wave in Europe, Western Europe, France in particular, but also in other parts of Southern Europe, cost the lives of about 70,000 people. It's a massacre. And primarily, of course, poor people, old people, lonely people, people without any resources, marginalized from society. And the European Environmental Agency recently released a report saying that as of 2016, the air pollution in Europe caused the premature death of about 400,000 people in Europe. These kind of enormous figures and enormous threats to human life and violations of human life have to, something we have to learn and to realize in order to tackle them. Then finally, about the left and the climate movement, without going into any detail, I should nevertheless say, I mean, that we have to be aware, we who have a kind of bit of a political experience, an awareness of the many of the complicated issues in relation to preventing a climate disaster. There are countries and regions which are very dependent on fossil fuel for their livelihood. What is to do about that? And there is the fact that the main responsibility for the current situation is located, I mean, in the most powerful states of the world, and therefore the most difficult to do anything about, in the United States in particular. So there are sort of political and geopolitical issues which we should be aware of and not let ourselves to be carried away by moral indignation only. Okay, that's the issues of listening to the people and supporting the people. What about the politics of transformation? Again, I mean, that's something I could or we could discuss, I mean, for a whole day and without coming to any consensus conclusion. I would just like to point to
two important things. Generally speaking, I mean, preparing the politics of transformation means to learn how to navigate the political and social landscape of the 21st century, which is a very different social landscape from that of the 20th century, the century of the classical labor movement. And there are two aspects there I would like to point to. One, very briefly, just to mention it, and the second one I will elaborate a bit more. The first point is the importance to develop a politicization of the social movements of various kinds, and to give them some kind of political perspective and political vehicle for continuing their protests and their struggles, so, without sort of lecturing to the young activists how they should do and that they should accept the leadership of this or that, but simply that they need some political vehicles to move further. There have been some examples of this in recent history. The transformation of the Spanish Indignados movement into the Podemos party, and there was the transformation of the Argentine protest movement around 2000-2001 with their slogan "Que se vayan todos," they should all go, all politicians and all political parties, which was for a while relatively successfully given a kind of vehicle of policy making by the Kirchnerismo. The Kirchnerista wing of the Peronist movement. But the other thing which I would like to bring out and which I'm sure is controversial is that the left needs to develop a middle class policy without abandoning our classical commitment, I mean, to the working class and to the labor movement and to the precariat. But one of the aspects of the changes of the social landscape in the 21st century is the diminution of the working class and the growth of the size of the middle class. In a number of countries in the global north, well, in the south as well, but that debate is completely different. In the global north, there's been a very wide discussion about the middle class in recent years, in Britain, in Germany, in France, in the United States. Hardly anything in Sweden so far. But I think this is something which will probably come. And one of the main theme of the middle class discussion in the rich world has been the, what is sometimes called the squeeze of the middle class, the decline of it, the threats to it, and in one French contribution, the end of it, not only in France but in the West, typical sort of Parisian intellectual rhetoric of drama. But nevertheless, I mean, it's a discussion of a critical situation of the middle class. Now, this is formulated in different ways, and there are various causes involved. But the sort of underlying basis of this discussion is that the gap between the middle class
and the upper class has increased. In other words, I mean, this middle class debate is basically part of the anti-inequality movement. Although it's formulated in middle class terms, either for tactical reasons or for reasons of liberal blindness so on. But it's a serious discussion, and has in a number of countries become a very major, important discussion, and books have been published in with editions of tens and hundreds of thousands about the bad situation of the middle class. And in this literature, most of it is actually directly or sometimes less directly, but nevertheless making the development of capitalism responsible for this situation of the middle class. So this points to a middle class potential for the anti-inequality movement in the world. And it hasn't reached Sweden yet, but it might, and a little bit, it probably will. And the left has a particular, in this country, has a particular reason to be alert to this middle class potential. Because if you look at it, however you define the middle class, you come to the surprising conclusion that the majority of the Swedish middle class are sort of trade unionized salary earners. This is something, I mean, the fact that they are unionized is a unique, almost unique Swedish feature. You have it to some extent in other Nordic countries, but very little of it in the other countries of the global north. And there is another basis for an alignment with the progressive forces. And the gap between capital and everybody else comes out very clearly if you look at the income development in Sweden from around 1990, early mid-1990s, to up to today. All the latest figures there are from 2017. Income from work and income from entrepreneurship increased over these about 30 years with about a little bit more than 60%, almost equally, income from work and income from entrepreneurship. But what did increase in a very special way was income from capital. It increased by 229%. And there you have, I mean, the relationship between the the salaria, the middle class, and even including the middle class entrepreneurs and the financial capital and rentier capital. And this kind of left-wing middle class policy has other topics to bring up. One of them is the attack on knowledge, knowledge production and professionalism, which the recent ideas of capitalism, so-called new public management, has introduced, and which we saw
in full scale in all the scandals of the hospital construction of the new Karolinska hospital in Sweden, where you had young consultants right out of business school running around and telling the senior physicians how to organize the hospital. And this created a great deal of friction. I mean, all the between capital on the one hand and all the professional organizations of the physicians, of the nurses, of the midwives, which unfortunately, I mean, was not really brought into a more general context and became a debate like the one the moderates wanted to have it as. The moderate party leaders say, I mean, a discussion about a hospital building in hospital construction in Solna, as it was of no concern, I mean, for winter. But this really shows the conflict between the logic of capital, and the logic of profitability, and professionalism, professional knowledge, professional experience, and professional ethics. And the same thing, I mean, is experienced by teachers in schools and universities and other social service professions in the country. So there is this professionalism and professional knowledge has traditionally, I mean, been a core middle class value, which is now being threatened. Well, not only threatened, but attacked and dismissed by the intrusion of capital. And we are also standing on the threshold of a full deployment of the digital revolution to the labor market, which most probably will hit sectors of the salaria, the salary earners, quite heavily. So this is what I think, I mean, would be important for preparing a politics of social transformation, to develop an explicit middle class policy in addressing these issues of the conflict between salary owners and the capital. And let me remind you of a previous crucial event in Swedish modern history, in which emerged that the whole discourse of middle class disappeared, and instead we had a conception of what we call in Swedish löntagare, which has the advantage doesn't make the distinction between wage earners and salary earners, but we all are doing wage labor. And this changed the political landscape of Sweden for about two decades, from 1960 to the 1970s. And I think there is a potential for something similar in case we can manage it for the with a new middle class policy. The new political landscape of the 21st century is also characterized by a crisis, a skepticism, or doubts, including self-doubts, of liberal democracy.
And the it's closely related, I mean, to the anti-inequality movement, because what has become clear for the last 20, 25 years is that the current functioning of liberal democracy has been incapable or unwilling to deal with the issues of accelerating inequality, which even the enlightened bourgeoisie are worried about. And liberal democracy has always been rigged against the majority. That was, I mean, what the whole discourse of checks and balances was, or checks and balances on the majority. And there were various institutions called into question, a second chamber, special veto rules, special minority rights. Right. So this is nothing new, but the what I think accounts for the current hollowing out of liberal democracy is that in the course of the 20th century, the people responded, I mean, to all these kinds of rigging of the political system against it by building very strong social organizations, trade unions, cultural organizations of all kinds, which in the end created, I mean, a social force which made liberal democracy respond to popular demands. For a number of reasons, these social organizations have now been weakened and fragmented. Less so in Sweden and in many other countries, but here as well. And they will not be rebuilt to the same strength. But what the hope there is for getting anything out of existing democracies is by disruptive social movements, episodic disruptions by social protests of various kinds. So it means that navigating the political landscape of the 21st century means to be constantly alert to embryonic protest movements. In Sweden, the Swedish left missed that after the 2018 election, where everybody was sitting tight and just sort of hoping that there would come out something out of the negotiations of the political parties without trying to influence and put forward demands to it, and therefore we got the deal we got. So I'm near the end of it, so I can so what are the conclusions of this? Well, there are basically two conclusions for the tasks of the left. One is to plunge into the climate movement wholeheartedly, and the radical climate movement, and accept the premises that there is an emergency situation of the planet, and emergency measures and emergency politics is required. And secondly, to develop a middle class policy in order to tap the potential of the anti-inequality potential of the middle class before it's too late, and before the difficulties of the so-called middle class is attributed to labor or to the migrants or whoever. Finally, what are the perspectives of this situation?
And here I would emphasize something, that we actually are standing before a door of opportunity with stronger possibilities for beginning radical social change than we have been, well, I think in my lifetime, at least in this country. The existing economic system is being shaken by the intercontinental anti-inequality movement and the bourgeois hegemony in mainstream economics, and for that matter in Hollywood, is breaking up or cracking up on this issue. And the economic system is also shaken by the challenge of the threatening climate disaster, which again, even the enlightened bourgeoisie is aware of, and where the discussion of a different economic system is now, one can say, almost a mainstream concern, although it hasn't taken very radical forms yet. And the political system is also shaken up by the rebellions against inequality, by the rise of so-called populists, which is basically the people realizing that liberal democracy has abandoned them and is excluding them. And thirdly, the third aspect of the world system of power, which is also being shaken, is the geopolitical system, with the American power and the American leadership and hegemony of the so-called West is eroding and, to some extent, sort of dismantling parts of it itself. So, taken together, I mean, these three aspects of the economic power of the world, the political power in the world, and the geopolitical power of the world are all being shaken. They're not changing yet. That's the task, to do that. But they are being shaken, and this is this very period we are living now is a period when we have a door of opportunity, at least a jar, and at least no longer locked, but a door which might be kicked open, not necessarily. Thank you. Möblera lite här bara. Thank you so much for your presentation, your speech.
The idea now is to discuss these... Högre. Ja, vad skulle vi ta här i svensk, på svenska? Ta på svenska? Jag tror att det är Sölden och Söldes. I alla fall har jag förberett mig på svenska. Utmärkt. Tack så mycket, Göran, för ditt tal och din presentation. Tanken är nu att vi ska gå över från de här allmänna reflektionerna kring vänsterns tillstånd, vänsterns läge och utmaningarna för vänstern idag till att diskutera frågan om Vänsterpartiets nya partiprogram som en ingång till hur man bedriver vänsterpolitik idag. Jag skulle därför vilja börja med att be Hanna Cederin, som är sammankallande för Vänsterpartiets programkommission, som nyss kom ut med sitt remissförslag, att kort presentera hur ni har tänkt kring partiprogrammet, hur ni har reflekterat kring samtidens politiska frågor och vad dina förhoppningar är, så att säga, kring det här programmet. Ja, absolut. Tack för det. Och tack till Göran. Mycket intressant. Jag brukar lyfta fram tre omständigheter som jag tycker är viktiga för programarbetet och för Vänsterpartiets ideologiska liksom, position i samtiden och som jag tycker är specifika för just precis nu. Och det hänger jättemycket samman med de saker som Göran tagit upp. Och då brukar jag säga det första, eller ja, ordningen är irrelevant. En av sakerna är att kapitalismen som system och som hegemoni och som liksom, kapitalismens legitimitet är brister mer än någonsin på grund av ett, klyftorna och två, klimatfrågan. Och klyftorna menar jag då ojämlikheten. Att jag tror, precis som Göran är inne på, att missnöjet med så som samhället systematiskt ser ut och hur det utvecklas på grund av kapitalismen, att det missnöjet är djupare och bredare och går långt utöver de som liksom själva upplever det i sin vardag eller materiellt eller sådär. Det andra är att jag menar att det vi ser från 1900-talet, apropå den liberala demokratin, det är att det finns alla möjligheter att omdana ett samhälle. Både åt det ena och det andra hållet. Alltså att människan skapar sitt eget samhälle, så att säga. Och att det har vi gjort hej och hå väldigt snabbt och raskt i olika omgångar. Såklart då under liksom, kapitalismens paraply då, sen industrialiseringen. Men ändå liksom med väldigt stora svängningar. Och det finns ingenting som talar emot att nästa vända blir till vår fördel och för vår i linje med den socialistiska idén. Och vad kan vara det tredje? Jag får kanske återkomma med det. Men där har vi en liten sammanfattning i alla fall. Tack så mycket. Du är ju då alltså sammankallad för programkommissionen som skriver, om vi ska säga då, 10-talets politiska program. Utöver att Göran är en framstående sociolog och forskare och allt detta, så har du även varit en gång i tiden haft motsvarande funktion, kan man säga, eller åtminstone deltagit i programskrivningsarbetet för Vänsterpartiet, nämligen på 1980-talet. Stämmer? Ja, jag gjorde det. Ja. Jag skulle vilja be dig att reflektera lite kring hur den processen såg ut då, vilka utmaningar och vilka frågor som ni stod inför då och hur du skulle se det i relation till det programmet som nu är på väg att utarbetas, som du också har läst. Utkast. Ja, det är lite svårt. Alltså, jag har det var liksom ingen riktigt rolig process och jag har inte bevarat så mycket minnen från det där. Det var ju 80-tal då och en väldigt viktig fråga var ju, som det var på 1900-talet, det var vår plats i historien. Både den historia som hade varit och den som skulle fortsätta framåt. Och det hade vi då väldiga diskussioner om. Det var mycket kontroversiellt liksom. Jörn Svensson, som var programkommissionens ordförande och
drivande kraft hade ju då i varje fall en ganska ortodox syn på socialismens och kommunismens historia och framtid och så vidare, som vi hade många diskussioner om. I slut så hittade vi några kompromisser som vi kunde komma överens om eller åtminstone leva med, men det var liksom en annan tid. Där märker man ju alltså skillnaden på de problem som vi brottades med, och de behöver ni inte beröra alls. Och det är riktigt alltså. Jag menar det är en helt annan utgångspunkt som jag har valt och som jag i princip tycker är riktigt. Jag har en del synpunkter på det ni har gjort, men själva att ni har gjort en ny typ av program jämfört med den typ av program som vi brottades med på 80-talet, det tycker jag är ett framsteg. Tack så mycket. Hanna? Nu kommer jag på den tredje sak som jag bara skickar in för att jag så gärna vill att det ska vara utgångspunkt. Jo, och där det handlar om att det är mer uppenbart än någonsin att både resurserna och kunskaperna räcker till för att skapa ett socialistiskt samhälle som inte bara är jämlikt eller liksom har det allra nödvändigaste, utan som också kan vara fritt och rikt. Inte nödvändigtvis helt automatisk lyxkommunism, men en liksom positiv utgångspunkt med apropå den teknologiska utvecklingen och de resurser som vi har samlat upp. Ursäkta och varsågod igen. Tack. Ja, jag hoppas att vi kommer tillbaka till att prata mer om vad du tycker, Göran, om programmet och så, om kommentarer och liknande. Men först skulle jag vilja be Jenny Lindahl att säga några ord om programmet som hon ser det, eller programförslaget som hon ser det, och också då reflektera utifrån sin, kanske inte heller så roliga, vad vet jag, erfarenhet av att skriva program för Vänsterpartiet på 90-talet. Ja, 90-talet var ju en väldigt speciell era för vänstern ändå, får man säga. Vi hade ju för sig opinionsmedvind, det gick bra, men vi hade också en ganska omfattande ideologisk meltdown, eller vad man ska säga, som föddes av det som hände i världen. 1990-talet började med att hela partiprogrammet revs i sin helhet, ersattes av några få grundsatser. Jag vet inte, kanske inte så många som kommer ihåg att det här hände, men det hände. Vi hade inget partiprogram i början på 90-talet. Och sen så fick det börja byggas upp. Och då, de stora frågorna då var ju så här, var vi ens socialister? Och vad var det för någonting i så fall idag, efter murens fall? Vad betyder det? En sägning som var väldigt populär i vänstern när de här programmen skrevs på 90-talet var: man måste inte alltid ha alla svar, ibland räcker att ställa de rätta frågorna. Så sa vi till varandra. Och så var vi ganska nöjda med det. Då hade vi i alla fall ställt de rätta. För så att programmen präglade sig väldigt mycket av att ställa en hel del frågor kring saker och ting. Jag tycker att det är en intressant spaning som Hanna har gjort i liksom presentationen av hela det här partiprogrammet. Att det faktiskt är en helt annan era som det här programmet författas i. En era där man kan ha svar kanske mer än frågor. Man kan ha idéer kanske mer än klagomål. Sen kan jag också, det är någonting som är jättesvårt att ställa sig på sin spets när man då sitter med partiprogrammet. Okej, här är partiprogrammet. Det förklarar ju vad partiet är. Och vad partiet är ju ingen liten fråga. Jag menar, vad är partiet? Hus på telefoner etc. Men det är, alltså, för att vi står ju för ganska stora potentiella vägval som parti. Och vi har till exempel då, jag menar, man kommer alltid till någon situation, men jag ska liksom tänka högt här då. Man kommer alltid till någon situation där man kommer ha en partiledare som sitter i en utfrågning i SVT och ska svara på de här frågorna om det som står i partiprogrammet, till exempel. Vi vet att reformer inom ramen för det kapitalistiska samhället snabbt kan rullas tillbaka när maktförhållandena mellan arbete och kapital förändras. Därför kräver införandet av socialismen att kapitalismen avskaffas. Den är med fortfarande i programmet.
Men vad innebär det egentligen? Och vad ska Jonas Sjöstedt svara egentligen i TV på vad det betyder? Att det finns någon slags ganska stor konflikt mellan vad partiet är i verkligheten, vad partiet är ute i parlamentariska församlingar, vad partiet håller på med och vad partiet säger i en partiledardebatt och vad partiprogrammet är. Och där någonstans i det här stora spannet så ställs ju den här avgörande frågan om vad är egentligen partiet? Vad är det som skiljer oss från Socialdemokraterna? Och i praktiken tänker jag att partiet har blivit allt mer utav ett verktyg för parlamentariskt inflytande snarare än hela rörelsen. Och jag tänker att vi också dras med arvet från en leninistisk partisyn där marxismen är en vetenskap som ska tillföras arbetarklassen genom partiet. Partiet ska innehålla kadern, partiet ska innehålla studierna, partiet ska innehålla allt. Vi ska sedan lära ut till arbetarklassen hur allting funkar. Så har det ju inte stått i programmet, eller men så har vi inte skrivit i våra papper, men vi bär fortfarande på spår av en sån partibildning, ett sånt tänkande. En gång i tiden så var partiet allt, innehöll alla svaren, och idag är det ju inte så, men vilka svar ska stå i partiprogrammet? Alltså vad är partiet? Och jag tänker att det var väl länge sedan som vi var systemkritiska i praktiken. Så att det här funderar jag hur mycket som helst på. Det går inte att lösa. Någonstans får man bestämma sig. Och jag tycker att och därför så är det så intressant också att ha programdiskussioner. Tack så mycket. Du för dig väldigt smidigt över till den fråga jag tänkte ställa efter den bara. Nämligen, vad tänker ni att programmet är till för? Det låter ju uppenbart då, som sagt, att det är sammanfattningen av vad partiet står för på något sätt. Men vad tänker ni att partiprogrammets funktion är? Vad ska man ha det till? Och vad är det som är liksom det viktiga med att, ja, hur man så att säga formulerar själva texten? Antingen om Hanna eller Göran skulle vilja säga någonting om det. Ja, partiprogrammets uppgift är väl att vara en sorts definition av partiet. Vad det är för någonting och vad det vill. Och det är en självdefinition, så att säga, utav, eller självbeskrivning av vilka är vi, liksom, hur vill vi göra, och du som är intresserad av oss, det här är, står vi för, och vi hoppas att du gör det också. Någonting sådant tror jag är. Därför är ju partiprogrammet ett viktigt dokument. Och det är naturligtvis i första hand viktigt för medlemmarna, de aktiva medlemmarna, att de blir på det viset, så att säga, deras. De som inte är yrkespolitiker eller sitter i partiledning eller så, men som är medlemmar, de vet vilka vi är, liksom, och det här står vi för, det här kämpar jag för, liksom, och det är en väldigt viktig funktion. Och det är ju viktigt att den funktionen lösgörs från det här klassiska arvet som Jenny talar om, som hade sin funktion på sin tid, skulle jag vilja säga. Alltså, det var ju en oerhörd kulturgärning och bildningsinsats som arbetarrörelsen gjorde med alla studiecirklar om kommunistiska manifestet och kapitalet och annan litteratur. Men det var ju 1900-talets arbetarrörelse, så att säga. En annan. Tack. Skulle du vilja säga någonting, Hanna, om vad du har tänkt i programmet? Nej, men jag håller med för det första om att det är väldigt tydligt ju mer man jobbar med det och pratar med folk att det förändras med tiden vad vi behöver programmet till och varför vi ska ha ett program och hur det ska se ut och sådär.
Och jag kan säga att den meningen som Jenny läste upp, den är ju då så att säga inklistrad från det nuvarande programmet och kanske möjligt fanns med i program tidigare än så också. Och jag har som personlig ambition, jag kan inte tala för hela kommissionen i det, men att just den typen av skrivningar, det ska inte finnas där, just för att de väcker fler frågor än de besvarar. Och jag tror också att vi har använt våra program väldigt mycket till att förstå kapitalismen, argumentera mot den och liksom urskilja oss mot olika andra delar av arbetarrörelsen och vänsterrörelsen som ju har varit större än den är idag. Alltså den har ju minskat i omfattning, och då menar jag liksom bara rent fysiskt men också väljare och hela den biten. Och vi har så att säga vuxit i vår andel. Det tror jag är en grej, att vi inte är lika ansatta liksom, eller i konkurrens inom rörelsen. Och det är ju av ett sorgligt skäl på ett sätt, men det väcker också liksom frågor om Vänsterpartiets roll idag i rörelsen. Liksom, att den är lättsammare tycker jag, och viktigare och skönare att jobba i. Och vad skulle jag säga? Nej, men jag ska börja med att säga att jag bryr mig mest om processen och att den leder till att vi samlas som parti och att fler förstår vad vi är och vilka vi är. Att vi förstår bättre själva. Och apropå Jennys kommentar där om att det är så stora glapp liksom, att vi har folk i riksdagen och så har vi aktivister och så har vi något utskott och något nätverk och så vidare. Och att det handlar om att liksom bygga ihop det. Och det tror inte jag tror inte att det är liksom en motsättning i sig, utan att det bara är ett arbete som antingen inte görs eller så görs det. Att knyta ihop de trådarna. Vad menar partiledaren när den säger si, och hur hänger det ihop med vad medlemmen säger vid fikabordet? Och att det hjälper både medlemmen vid fikabordet och partiledaren. Ja. Något sånt. Men just det, jag har tänkt att det vi skriver nu i alla fall, apropå att det skiftar, och jag tror också att vi kan välja, vi måste inte skriva en viss typ av program. Det är en blandning av ett uppslagsverk och ett manifest. Något man både kan vända sig till om man undrar vad vi tycker om i något specifikt fråga, men att det är en ännu viktigare uppgift att skriva något som är liksom en programförklaring i samtiden riktat mot samhället och människorna och vad vill vi, som Göran nämnde. Och det är där jag egentligen lägger krutet, för jag tror vi är väldigt bra som parti på att liksom klura ut enskilda frågor och hur vi ska gå vidare med dem, men vi är lite sämre på att få ihop alltihop. Tack så mycket. Då skulle jag vilja be Jenny och Göran att specifikt kommentera om ni har några specifika bilder eller idéer eller kritik av programkommissionens förslag och hur det relaterar just till frågan om vad vänster ska vara under kommande decennier, 20-talet. Jag vill inte riktigt så här gå in och kommentera i, för jag är inte färdigtänkt. Jag menar det. För jag tycker att den här stora övergripande frågan om vad partiet är, den har inte jag för mig själv 100% besvarat. Och jag menar, för när jag satt i programkommissionen på 90-talet, då var det ju jag som var Jörn Svensson och så var det Jonas Sjöstedt som var Göran Therborn. Det var jag som liksom tyckte att det var jätteviktigt att ha kvar alla marxistiska skrivningar. Så klassisk marxism som möjligt skulle vara en väldigt omfattande, noggrann systemkritik. Allt sånt där höll jag fast vid för att det var så jag tyckte då. Och så tycker jag ju också nu, idag när jag sitter här och säger så här: okej, ska vi prata om kapitalismen? Ja, den ska avskaffas och så vidare. Det är ju rimligt. Det ansågs då kanske inte, alltså då var ju snacket så här, typ, det är inte så modernt med det här med marxistisk teori, och det är inte så realistiskt det här med att avskaffa kapitalismen, vi struntar i det. Så tycker jag ju inte, vi ska avskaffa kapitalismen, allt annat är orimligt, annars dör vi och så vidare. Men vi ska också ha, alltså, typ, vi ska också kanske ha en helt annan syn på partiets roll. Jag tänker, istället för att partiet är den upplysta kadern, skolade kadern som ska lära folk saker,
så kanske partiet bara är ett verktyg för både arbetarklassen, akademin, kulturen och så vidare. Ett verktyg där man huvudsakligen, vilket ju är i praktiken idag, jobbar med parlamentarisk makt. Vi använder partiet idag, 90% av partiets användningsområde eller vad man ska säga, är att sitta i olika parlamentariska församlingar, förhandla, vinna makt och så också förhoppningsvis genomföra reformer. Vilket man ju också har gjort med framgång innan den här förskräckliga 73-punktsprogrammet började styra Sverige. Men så att, så att då kanske, och då tänker jag att alla de här skrivningarna som är så, partiprogrammets skrivningar, de måste vara vägledande i vilken riktning alla våra reformer ska ta. Vilket resultat är det vi vill ha? Det vill säga, ja, avskaffandet av kapitalismen kan det väl stå, men det kommer inte liksom ske genom en budgetförhandling, hoppas jag. Det är jättekrånglig budgetförhandling. Men så att jag tänker att det är det man ska ha som väg, alltså typ partiet är ett verktyg för makt och inflytande och för att förändra verkligheten genom parlamentarisk representation i huvudsak idag. Och då måste partiprogrammet vara vägledande huvudsakligen för det. Tack. Har du något att tillägga, Göran? Jo, jag har några punkter men, som jag ska ta upp. Men jag ska börja med att säga att jag tvekade lite innan jag beslutade mig för att föra fram dem. För att eftersom jag varit med och skrivit program en gång, för jag vet hur svårt det är och hur omöjligt det är att vara alla till lags. Alltså. Så att, hur man än gör och vad man än skriver så kommer det alltid att finnas kritik. Alltså. Det får man leva med. Så det får du också göra, Hanna. Men, jag tycker på det hela taget att det här är ett bra program, ett sympatiskt program. Det är en sätt att framställa partiet som jag tycker är tilltalande. Så att det är ingen fundamental kritik jag har att komma med. Men jag har några punkter i alla fall. Det ena är själva anslaget. Här är anslaget gemenskap och första meningen lyder lika länge som det funnits människor har det funnits gemenskaper för att skapa en tryggare och fria samhälle. Vänsterpartiet är en sådan gemenskap, så gemenskapen är. Och det är en tilltalande idé och en riktig idé i vänstersynpunkt. Men jag undrar om inte, mot bakgrund av vad jag just har sagt tidigare här, så skulle jag kanske ha börjat på ett lite annat sätt, nämligen om att någonting i stil med att en annan värld är nödvändig. Det visar liksom, och det här är någonting som hela den här klimatdiskussionen, jag har inga formuleringar här för att sätta in i programmet, men alltså en annan värld är möjlig, en annan värld är nödvändig, och det är någonting som klimatdiskussionen visar på, så det är liksom en vi anser ju i och för sig som socialister att det finns många andra skäl att en annan värld är nödvändig också, och sen fortsätta med att en annan värld är möjlig och så. Som en inledande paragraf för att placera partiet i en, skulle man kunna säga, större gemenskap, nämligen alla dessa människor som är engagerade i klimatkrisen och upplever hela mänskligheten som en gemenskap som vars livsvillkor måste räddas, så att säga.
därav följer sen ett par andra punkter som jag tycker ni kunde ha lagt lite större vikt alltså vid de här klimatfrågorna. Det börjar med den här definitionen av partiet som ett socialistiskt och feministiskt parti på ekologisk grund. Jag tycker att det vore rakare att säga att Vänsterpartiet är ett socialistiskt, feministiskt och ekologiskt parti. Det där med på ekologisk grund låter lite, men det är en stilistisk fråga och det är liksom inte någonting om. Men i alla fall, det, och en annan liten sak här, en liten detalj här. Det kommer sen en rad, efter det att partiets prins har presenterat sig, och sen så kommer då principer för Vänsterpartiets politik. Och där så kan man då notera att klimatpolitiken kommer på som punkt 9 utav 11. Vilket kanske är lite eller lite högt nummer om man så tycker på det viset. Så det var väl den. Sen är det väl inte så konstigt om jag tar upp en sak som jag inte hade väntat att man skulle skriva om, som ni förstår att jag tycker att ni borde ha gjort, nämligen det här om medelklassen och medelklasspolitik. Men det vet jag, det är en ganska ny idé i svensk vänsterdebatt och säkert ganska kontroversiell alltså. Jag vill understryka att jag för fram det här inte som någon sorts idé att överge den grundläggande identifieringen med arbetarrörelsen, arbetarklassen och så vidare. Jag har alltid uppfattat mig själv som en intellectual of the labor movement, och det gör jag fortfarande alltså. Men det här är förslag till en ny öppning så att säga för. Sen har jag en liten detalj här som jag tycker är fel. Det är inte säkert att jag har det, men i så fall så tycker jag att du borde förklara det. Det är rad 617, där står det nämligen att den rasistiska strukturen är institutionaliserad genom lagstiftning. Jag undrar om det finns någon institutionaliserad rasism som är lagstiftad i det här landet för närvarande. I varje fall så är det kanske värt att titta på. Liksom. Men ja, det är väl ungefär vad jag skulle vilja. Tack så mycket. Jag tänkte att Hanna ska få svara på det här. Säga några ord i alla fall avslutningsvis, men först så ville Jenny ha ordet. Ja, jag ville bara skicka in, för att jag tänkte också på ditt medelklasskapitel här vi skulle kunna lägga in, eller vår nya medelklasspolitik. Men jag tänkte också kanske en arbetarklasspolitik skulle man kunna lägga in, alltså en arbetarklasspolicy. Nej, men för att om man ser partiet mer som ett verktyg och mindre som en upplysningskampanj, då öppnas också möjligheter att samarbeta med facken på ett sätt som inte, för att anledningen till att LO tycker att vi är väldigt störiga är ju att vi har den här attityden av att här kommer vi, kadern, medan Socialdemokraterna har istället, ja, här sitter vi och köper och säljer lite saker, LO får det här inflytandet och så får, ja. Så, men om jag tänker att vi skulle kunna utveckla en sån strategi också. Det finns inga hinder för det överhuvudtaget. Vi behöver inte vara större, utan vi kan ha en arbetarklasspolitik som bygger på att vi faktiskt låter arbetarklassens representanter, det vill säga LO, ta del av våran politik, eller påverka våran politik, en del av våran rörelse på så vis. Så det skulle kunna vara något också att skriva om. Tack. Då ger jag ordet till Hanna Cederin för avslutande kommentarer. Det sista. Hur många minuter har jag? Tack.
Ja, men roligt att höra synpunkter. Jag ska ju nämna också, vi hade ju remisstid och deadline var för 2 veckor sedan nu. Och det tog, jag fick sammanställningen i torsdags för att det var så enormt många svar som hade kommit in. Och nu har jag några till och jag tror också, apropå era erfarenheter av programarbetet och att det kanske har varit lite hårdare tongångar där tidigare genom historien, att för min del i alla fall så är det verkligen roligt att få synpunkter och ännu inte så smärtsamt eller irriterande. Vi får se när det kommer till en tipping point. Men jag instämmer verkligen i den här medelklasspoängen och kan säga att den har jag verkligen haft i bakhuvudet under processen och just efter att ha läst din bok, Göran, Kapitalet, överheten och alla vi andra, och där jag har och konsekvenserna har blivit lite grann, du kommenterade precis det här med gemenskapen, att det har vi är en gemenskap för tryggare och friare samhällen. Det är ju väldigt liksom luddigt egentligen och brett och så vidare. Och jag tror som du att man kan bredda det anslaget mer. Men det som händer när man så att säga vänder sig till alla och envar, det är ju att man till slut inte kan svara på varför vi inte har fått igenom vår politik eller vad är det som hindrar att det ska bli så här, om det nu är något totalt allmängiltigt och tidlöst, att alla borde ju må bra och få ta del av resurserna som finns i samhället och så vidare. Att det liksom blir en slagsida som måste vägas upp med något skarpt i andra änden som säger att det här är hindret och det här är problemen vi ska ta oss igenom. Och normalt sett så har vi ju sagt då att det är systemet och det är kapitalet och det är liksom alla medlöpare till kapitalet och så vidare. Och att det finns en fiendebild liksom som vi jag kämpar lite med det i det här programarbetet, att jag landar mer och mer i att just att det politiska subjektet bara breddas och breddas och breddas och alla borde liksom köpa att vi är på väg nu mot en situation där vi måste göra det socialisterna alltid har velat liksom, och det blir lite löjligt, så vi måste nästan vara lite ödmjuka. Och det tror jag också är en anledning till att vi skriver programmet på ett annat sätt, att vi behöver inte argumentera mot kapitalismen på samma sätt. Den argumenterar mot sig själv, eller liksom den har skämt ut sig, den står med brallorna nere. Och det kan ju också vara en anledning till att det blir så destruktivt med reaktionerna nu med höger auktoritära rörelser och krig och våld och så vidare, att människor liksom skäms över det här. Och det vill inte jag spä på liksom i vår kommunikation eller ideologi, att vi har svaren som Jenny sa med kaden och så vidare. Och vi har ju också öppnat upp i remissprocessen och sagt att man, om man är närstående till Vänsterpartiet, så kan man få lämna in svar. Och tanken har varit lite det Jenny pratar om, men jag tror också på en väldigt osentimental och liksom oindignerad position när det gäller framtiden och liksom att bara kasta av sig historiens ok och konstatera att nu är vi på väg in i något nytt och det är jättespännande. Och det finns en massa lidande också som vi måste förhålla oss till. Men man måste inte liksom ha en moralism i det, tror jag. Med detta sagt så är ju inte processen över förrän på kongressen i maj, och fram till dess så finns en massa hållpunkter, och i december så kommer vi ut med vårt slutgiltiga förslag där alla synpunkter har tillgodosetts ungefär. Och inte minst, det är nästan så att det är så tydligt att jag missar att säga det, att det här med att klimatfrågan måste liksom adresseras specifikt tidigt, å ena sidan specifikt men också liksom stå mellan varje rad så att säga, att man ska kunna läsa in klimatfrågan i allt vi gör och allt vi säger, för att annars så har vi ingen trovärdighet, punkt liksom, att den är så avgörande. Så det vill jag också bara flagga för att jag håller med om.
Tack så mycket, Hanna. Med de orden så rundar vi av det här samtalet och tackar Göran igen för föredrag. Ja, det här är väl den sista punkten på hela konferensen innan de så kallade avslutande orden. Final words. Precis.